Hej! Idag så är det den 16 och jag har full reda på vad det är för datum idag. För att jag har väntat på den här dagen hela mitt liv. Jag ska inte få Saren idag. Jag är så jävla taggad. Och jag hoppas verkligen att det går att göra det jag vill göra med mitt hår. Klockan är 9:30, jag ska vara hos frisören klockan 10. Men jag bor typ hos frisören. Och alltså mitt hår är så stakigt. Jag märkte nu för att jag letade efter kameran. Men den låg där nere, men jag trodde jag hade lagt den upp på vinden. Kommer jag upp? Ja. Då har Olle fått tag i en toalettrulle, toalettpappersrulle och totalt bitit sönder den så han ligger toalettpapper överallt där uppe. Jag orkar inte, jävla katt. Så, nu så är jag tillbaka från frisören. Så här ser mitt hår ut. Jag har inte filmat någonting från när jag var där eller när jag kom hem och så här. För jag trodde att jag skulle bli färdig mycket tidigare. För jag skulle egentligen ta tåget klockan 3. Men jag får ta det klockan 4 istället för jag skulle hinna sminka mig och sånt. Men här är mitt hår i alla fall. Det blir sjukt ljus. Jag är jättenöjd. Jag tyckte det blev jättefint. Och det blir typ så här lite grått blont. Som jag tycker är fin. Men nu så ska jag packa ihop mina sista grejer och sen så ska jag snart gå till tåget. Nu är vi framme och vi har varit på Max. Och nu så ska vi köra till Maxi och handla till imorgon. Du får inte filma mig. Jag får polisen med dig. Okej. Ofredande. Du får det här mjölet. Ja. Skjut. Det är bra. Nu har vi vaknat. Vi har ätit frukost. Och vi tittar på du är vad du äter. Jag har fått ut i ögonen. Ser du något? Det gör jag. Nej, vad skulle du ha någonstans? I ögonen. Har du aktat mitt smink? Nej, jag ser ingenting. Kom igen! Det där fick jag göra det inte så att sitta tomma! Det är helt fantastiskt! Diesel. Du har ju disk för en hel jävla familj. Nej. Jo. Men det vill jag göra nu. Ja, men jag har använt 8 tallrikar. Åh helvete vad lätt det sa man här då. Ja. Det är en helt ny värld som jag har. Ja, du vet när du skulle hit första gången. Ja. Du vet när du skulle hit första gången. Vadå? Ja, då stod jag på riktigt. Men sån. Jag tror jag stod här i 2 timmar. Var det på i veckan och då fick inte ens jag vet allt. Nej. Bara för att du skulle kunna vara här utan att dö. Ser du med dig i videon eller? Ja. Mm. Men ej, vilket jävla äckel hon är upp med. Nu så ska vi baka en gurka. Du var snart ute. Oj. Men, ja men bra jobbat Toa. Du skulle svana, du har låtit stena. Har jag sagt att jag är bra på att baka? Vi får mikra dig igen. En och en halv matsked. Så, där har mitt ja. Men alltså, man får ha diabetes av det här. Snacka om talfel. Va? När du sa diabetes. Vad sa du då? Ja, du sa diabetes. Ja. Det heter diabetes. Nej. Vad heter det då? Diabetes. Fy fan vad mycket. Men vad gör du? Ditt jävla äcken du har nagellack på. Och? Vill jag ha någon jävla nagellack i min jävla kärleksmustårta? Ja. Nej. Det var gott. Men tur. Fast det är väldigt löst. Mm. Ska vi ha lite mer bakpulver? Bakpulver? Ja, nej. För då blir det ju fastnar du in i. Nej. Funkar så? Men vi har inte haft det i mjöl. Nej, jag sa ju till dig 60 liter mjöl. Det glömde jag. Åh gud. Du vet när jag gjorde, förra gången jag gjorde kärleksmos. Så hade jag inne dem i ugnen i mer än en timme och de stannade aldrig för att jag hade glömt. Den ligger där. Där är mjöl. Ja. Men där är också mjöl. Oj. Lite längre.
Nej, men den är väldigt... Det får vara ovansidan. Nu är tårtan färdig. Jättefin. 10 av 10. Vi ska laga mat. Vi ska göra kantareller och svamp. Så jag tar fram. Det är svamp. Med pasta och han ska ha kotletter. Ett tips. Gott med chips. Ett tips. Jag ska tipsa. Tips med dip. Nu ska vi gå till... Jag ska pissa i röven. Nu ska vi gå till Willis. Maten är klar. Oj. Så, nu så är jag hemma igen. Jag har duschat, jag har sminkat mig lite. Och jag ska alldeles strax köra till mitt arbete. 2 jobbdagar, sen ska jag åka igen. Det var faktiskt allt för denna vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hej då!